Här är Hans Niemann. Han är 19 år och står mitt i stormen i den mytomspunna schackskandalen. Vem är den här 19-åringen? Och stämmer det att han styrs av en robot? Och vad är egentligen grejen med de vibrerande analkulorna? Jag hade absolut ingen tanke på att han fuskar. And this is the single biggest mistake of my life. I do not want any misrepresentation and I do not want rumors. Hans Niemann var en skimrande talang som barn. Jämförelserna med idolen och världsettan Magnus Carlsen började när Niemann kammade hem ungdomsturnering efter ungdomsturnering. Men amerikanens stora genombrott kom 2022. När pandemirestriktionerna släpper spelar han plötsligt turneringar i en rasande takt. Många fler än sina konkurrenter. En som reagerar på det här är Nils Grandelius som är svensk stormästare i schack. Så han har spelat mer per år än vad till exempel jag själv gör på kanske 3 år. Så han har varit extremt aktiv och under den perioden var han liksom utvecklat som mest. Så det är ju väldigt speciellt. Och i augusti kommer genombrottet i matchen mot idolen och stjärnan Magnus Carlsen. Den fortfarande lågt rankade 19-åringen vinner sensationellt ett parti mot världsstjärnan. Wow. Han reser sig upp och när schackvärlden vill höra hans förklaring bjuder han på en märklig intervju. Hans, yesterday was a terrible day for you and today you start out with a masterpiece. How would you summarize it? Chess speaks for itself. Is it something special doing this against Magnus, Hans? Schack talar för sig självt, säger Niemann. Men det som utspelar sig under kommande veckor är minst sagt förbryllande. And what? What? Niemann besegrar Carlsen ännu en gång. Nu vädrar Magnus Carlsen för första gången misstankar om att amerikanen fuskar under matcherna. Hans Niemann har nämligen ett orent förflutet. Schacktalangen har erkänt fusk vid 2 tillfällen i karriären. En gång när han var 12 och en gång när han var 16. Båda gångerna med hjälp av en schackdator som gav honom rätt drag under matcherna. I wanted to gain some rating, you know, I just wanted to get higher rated so I could play stronger players. So I cheated in random games on chess.com. Now I was confronted, I confessed, and this is the single biggest mistake of my life, and I'm completely ashamed, and I'm telling the world because I do not want any misrepresentation and I do not want rumors. Nu misstänker Carlsen att han fuskar igen. Norrmannen är inte konkret i sina första anklagelser, men när hon möts igen några veckor senare skruvas volymen upp. Håll ögonen på vad som händer i Carlsens ruta i övre högra hörnet nu. No. What? No. Carlsen drar sig ur matchen efter endast ett drag och publicerar sedan ett långt inlägg på Twitter där han hänger ut Niemann som fuskare. Niemann slår ifrån sig anklagelserna med kraft. I have never cheated in an over the board game. Other when I was 12 years old, I have never ever ever and I would never do that. That is the worst thing I could ever do, cheat in a tournament with prize money. But because of this game against Magnus, because of what he said, they have decided to completely remove me from their website. Men situationen eskalerar när chess.com, världens största schacksajt, släpper en 70 sidor lång rapport om Niemann där man anklagar honom för fusk. Nils Grandelius, vårt svenska schackproffs, har läst rapporten. Ja, man anklagar honom för att helt enkelt ha fuskat vid väldigt många tillfällen. Jag tror det talas om över 100 partier online och partier var det var pengar på spel. En del av dem, en hel del pengar och så vidare. Rapporten från chess.com pekar på tendenser i Niemanns spel som är misstänkta. Rapportförfattarna har analyserat amerikanens drag och upptäckt att många av dragen matchar det som de starkaste schackdatorerna skulle ha gjort. Det stora sättet att fuska det är ju att man tar hjälp av en schackdator och på något sätt under tiden man spelar får den informationen liksom vidarebefordrad till en.
kan vara med en sändare, kanske någon form av morskod. Alltså ju starkare schackspelare man blir, ju mindre information krävs det för en stark stormästare eller en spelare på ja, exempelvis Niemanns nivå. Så är det liksom, det kan vara väldigt, väldigt små saker som krävs. There has been a targeted attack. I'm the only one who knows the truth. Bristen på konkreta bevis har lett till flera vilda teorier. Vissa mer bizarra än andra. Den som fått mest fäste handlar om att 19-åringen ska ha använt sig av ett vibrerande föremål i analen. Trådlöst uppkopplat mot en schackdator som ska ha vibrerat under viktiga tillfällen i matcherna. Teorin startade som ett skämt på ett internetforum men fick snabbt spridning trots att det inte fanns några bevis. I oktober lämnar Niemann in en stämningsansökan mot Carlsen och chess.com där han kräver parterna på nästan 1 miljard kronor för den skada anklagelserna gjort honom. Många tycker att Magnus Carlsen har agerat tveksamt. Det återstår jag att se då, kanske framförallt i rättegången, men även om han har kanske fog för sina fuskmisstankar, även om han tror på det sättet han gjorde det på, att dra sig ur under en tävling, det är ganska många som tycker att det är väldigt tveksamt, utan det han borde gjort kanske då snarare att han före tävlingen, om han hade de här misstankarna, borde inte ställt upp överhuvudtaget. SVT har sökt Hans Niemann men inte fått något svar. En som däremot har pratat med honom är schackkommentatorn Stellan Brynell som träffade Niemann i Malmö under våren 2022 när amerikanen tog en skrällseger som en av de lägst rankade spelarna i turneringen. Han är ju ung, han är ju bara 19. Lite märklig att förstå. Sådär. Så att det blir konstiga intervjuer då när man skulle göra dem efter partierna. Man hängde liksom inte riktigt med vad han tänkte och han hade lite svårt att förklara. Men jag hade absolut ingen tanke på att han fuskade. Det var inte den uppfattningen jag fick. Jag fick bara en förvirrad schackspelare och såg jag framför mig. Men det finns absolut inga bevis på att han har fuskat live. Inte som jag tycker håller i alla fall. Kanske har Stellan svaret på frågan alla ställer sig. Är Niemann schackhistoriens största skurk? Eller bara ett förvirrat geni.